Vi har fint väder men inte så mycket vind, bara några dagar från Australien. Oj! Åh, det var ju... Åh! Frågan är om man... Tänkte man behövde inte dra det på alla 70. Jaha, då sitter man här och tittar ut över havet. 45:e sjödygnet. Och ikväll så är det min tur att ha jour. Jag heter Hans Erik och är teknisk chef ombord och tillsammans med Thomas som är förste fartygsingenjör så tar vi hand om det tekniska. Jobbar dagtid och har jour på nätterna. Det vill säga vi har larm i hytten så skulle något oförutsett inträffa så får vi gå ner och åtgärda det. Ja, det börjar bli kväll här lite grann nu och nu är det snart dags att gå ner och ta en liten rundtur, en liten kvällsrunda. Ska ni följa med ner så får ni se hur det ser ut. Då så har vi lämnat 1700-talet och kommit ner i 2000-talet till maskinrummet som är ett av de sex vattentäta sektionerna ombord. Först hittar jag till en pump, kylvattenpumpen för luftkonditionering för våra datorer. Se till så att vi har tryck i hylsan så att det inte läcker in något sjövatten den vägen. Och sen går jag bort mot våran arbetshäst. Det är hjälpfjärran som vi kallar den och går. Det är den som alstrar elektriciteten ombord. Och där tittar jag naturligtvis runt maskinen så att vi inte har några läckor. Eller om det är lite konstiga ljud eller någonting sånt här. Det är ju som så att vi vill ju ogärna ha läckor varken på bränslesida eller på oljesida. Vi har lyft av ett skydd här för att ni ska kunna se hur bränslerören går till bränslespridarna. Och här känner jag av lite grann så att det inte har något, ska vi kalla det, lite oljefukt eller någonting sånt. Kontrollera slangar i bränslepumpen. Slangar brukar ju slitas, det kan ligga och skava emot varandra. Och sen naturligtvis så får man ju se om det finns någon smörjolja nere i tråget. De är ju lite specialgjorda de här maskinerna med lite större tråg i och med att fartyget rullar hela tiden. Och sen när det är klart, ja då tittar man lite grann och ser om det är något vatten eller någonting annat. Och sen är det dags då för länsning, det vill säga gå fram till vårt övervakningssystem. Det är per automatik kan öppna och stänga, starta och stoppa pumpar. Och det jag gör då, det är ju att jag öppnar upp länsventilerna genom en knapptryckning och sen så startar jag länspumpen och så länsar jag och signalen den går ju vidare då via såna här pneumatiska ventiler ut till att öppna ventilen. Sen gäller det att titta på hjälpkärrans panel här om man har tillräckligt med oljetryck, att det finns kylvattentemperatur, att den håller sig inom det ska göra. Och sen är det klart så får man gå fram till eltavlan lite grann här och titta och se så att den andra hjälpmaskinen vi har, att den står i läge standby till exempel. För stoppar en maskin så ska den andra gå igång per automatik. Vi kan också se här att vi tar ut ungefär en 60-70 kilowatt elektrisk effekt ombord. Vilket motsvarar ungefär en 7-8 villor. Ja, det var maskinrummet det. Nu är det dags att gå vidare till ett av de andra rummen ombord, nämligen till aktra rummet.